Du lyssnar till Gröning och Blomgren utanför, en podcast producerad av Svenska Epoch Times. Idag har vi ett mycket speciellt avsnitt av två skäl. Det första är att Lotta är krasslig i halsen, så det kommer ni ju snart att upptäcka. Det andra är att vi har en spännande gäst som nu vår krassliga medarbetare ska introducera. Lotta, vem har vi som gäst idag? Ja, nu låter jag liksom som en sån här cigarrökt gammal tant. Jag ska introducera vår fantastiska gäst som heter Fanny Forsberg Lundell. Och du är professor i spanska vid Stockholms universitet. Och du är expert, tycker jag, och på språkets betydelse. Liksom för, både för integrationen framförallt. Jag har ju kommit med en bok alldeles nyligen också. Som liksom speglar skillnaden mellan Sverige och Frankrike. Mm. Och du har så mycket och ge när det gäller det här med språk och integration som jag faktiskt är fundersam på. Varför har det tagit så lång tid? Ja, tack för att jag får komma till er. Ursäkta, den lilla besservissen i mig vaknar här. Ja. Var det verkligen spanska? Nej, var det inte franska? Franska, nej men gud! Nu tänkte jag på Inger. Vi har ju professor. Nej. Inger är en kollega. Det här blir romanska språk. Grejen är att jag håller faktiskt på med spanska också, fast jag är professor i franska. Precis, du har läst innan till på bokens omslag och där står det att jag faktiskt håller på med franska och spanska, så jag tycker att du är förlåten. Ja, jag skyller på min röst. Jag vet ju att det är franska och håller på med, skäms, men spanska också faktiskt. Mm. Så är det. Tillbaka till ämnet. Ja. Ja. Vad heter det? Ska du berätta lite grann om din bok som du nyss har kommit, där du då koncentrera dig på franskan. Mm. Alltså liksom jämförelse mellan Sverige och Frankrike, hur vi hanterar vårt språk. Exakt. Boken heter Kameleonter och kosmopoliter. Kom ut för någon månad sedan. Och man kan säga att utgångspunkten för att skriva den här boken var att jag ganska länge hade forskat om svenskar som flyttar till Frankrike och sett att de blev väldigt bra på franska. Om man liksom blickade ut över litteraturen om andra språksinlärning, hur bra folk blir på ett andra språk som de lär sig som vuxna, så har jag liksom kunnat se att men de här, alltså svenskarna, de blir ju jäkligt bra på franska ofta. Till och med så bra att de faktiskt kan uppfattas som fransmän av andra fransmän. De är kameleonter. Där har vi kameleonterna. Ja. Precis. Där kommer kameleonterna in. Och då har jag liksom funderat på hur kommer det sig? Vilka faktorer är det som gör? Är det liksom individuella faktorer att det råkar vara vissa individer som söker sig dit? Eller har det med samhället att göra också? Och för att förstå lite mer av det så tänkte jag att nu måste jag vända på steken och se hur är det för fransmän då som kommer till Sverige när de ska lära sig svenska? För där har vi ju liksom, det är samma språk som är inblandade, så man kan ju inte säga någonting att men det är ett större språkligt avstånd eller något sånt, utan att så jag ville kolla på den gruppen, för på så sätt så tänkte jag att man också skulle kunna förstå lite mer om Sverige som språkinlärningsmiljö. För det har liksom varit en parallell observation som jag har gjort under tiden jag har bedrivit min forskning om franska som andraspråk. Att i Sverige när man pratar om svenska som andraspråk och andraspråksinlärning, då är det ofta ganska pessimistiska tongångar. Att det är svårt, att SFI behöver mer resurser. Man har debatterat ganska länge sånt som språkkrav för medborgarskap. Men då har man alltid sagt att det ska man vara väldigt försiktig med, för det kan vara väldigt svårt att nå upp till de nivåer som krävs. Och då kan människor hamna utanför. Så det har funnits en slags syn på att det är svårt för invandrare som kommer till Sverige och lär sig svenska bra. Och de facto så har ju man också kunnat se det när man gör mätningar och så. Att till exempel inom SFI så är det dålig genomströmning och man når inte så höga nivåer. Och då har jag liksom funderat på vad beror det här på? Så jag har velat undersöka både individuella faktorer hos de här personerna i de olika miljöerna, men också titta mer på det som jag kallar för det språkideologiska och språkpolitiska klimatet i de här länderna. Så det är det som jag har gjort i boken, att jag jämför de här två sammanhangen. Och det är totalt olika språkklimat, eller hur? Ja. Och olika språkideologier. Ja, exakt. Ja. Och det är verkligen en av
de saker som jag kanske vill belysa allra mest. Att jag tror att det påverkar mer än man tror. Inom andra språksforskningsfältet så har man kanske tenderat att titta mer på att ja, men är individen motiverad eller har den språkbegåvning eller hur ser undervisningen ut? Men jag tror ju mer att det här, vad ska man säga, klimatet på en samhällsnivå, vilka förväntningar som finns, att det spelar väldigt stor roll. Och där är det ju så att Frankrike har ju liksom en helt annan syn på språk. De är ju lite kända för det. De kan bli lite förlöjligare till och med för sin väldigt offensiva språkpolitik. Att bevara det franska språket, skydda det mot engelskan. Det har ju varit såna här anekdoter om att det får bara vara en viss andel engelskspråkig musik på radion i Frankrike och sådär. Men det är också så att de har ju väldigt länge bedrivit en mer assimilationistiskt inriktad språkpolitik visavi invandrare också. Att om man kommer till Frankrike så, ja, du kan bli fransk, men det är väldigt viktigt att du lär dig språket och att bli en del av vårt samhälle. Och det går ju tillbaka till republikens ideal. Att där har man ju också använt en väldigt liksom centralistisk politik för att ena Frankrike, både sitt imperium och Frankrike, och sen så då de nykomlingar som kommer till landet, de ska också in i republikens ideal genom språket. Så det är ju en helt annan kulturell bakgrund än vad vi har här i Sverige, där vi sedan 70-talet har haft den här multikulturalistiskt inriktade språkpolitiken, där man istället har erbjudit modersmålsundervisning till minoriteter. Man har haft en helt annan inställning. Här tänker jag göra mig till amatöretnolog här nu då. Mm. Jag har fått bilden att Frankrike egentligen är ett mycket mer multietniskt land än vad vi ofta ser. Och det är bretagner och normander och det är provensallare och langobarder och allt vad de nu heter. Va? Och att språket har egentligen varit den enda förenande faktorn som har skapat Frankrike som land. Medan Sverige som land har varit väldigt monoetniskt. Vi har haft några mindre minoriteter, lite samer och lite inflyttade. Men vi har varit väldigt monoetniska och kanske inte haft samma behov av språket som en sammanhållande faktor för att bygga det nationella kittet. Är jag ute och cyklar eller ligger någonting i det här? Jag tycker att det är en lysande observation. För att det var ju så att vid franska revolutionen, det var ju verkligen då som man började prata om det här med att använda språket som en enande kraft. För att det var ju, precis som du säger, det var väldigt splittrat. Och det var väldigt många som bodde i Frankrike som inte talade franska, utan pratade olika regionala språk. Så det är precis som du säger, och vi har inte haft det behovet. Det är ju samma sak som att man till exempel i Kanada till exempel, där hade man ju från början två olika språk, plus olika då ursprungsspråk. Så där så tänkte man ju mycket tidigare också på att vi måste använda språket för att ena befolkningen. Men jag tror att du har helt rätt när det gäller Frankrike på det sättet. Det kan spela stor roll att det har varit så. Och att vi har inte behövt tänka på det. Det kanske har varit något vi tar för självklart, liksom att svenskan är det gemensamma språket. Det har liksom varit underförstått. Medan där har det explicit gjort, som man har jobbat med kraft för det. Det som jag har tänkt på, varför det har blivit som det har blivit i Sverige egentligen, det är ju också hur vi behandlade våra minoriteter, samerna och kvänerna och allt och sådär. De flyttades till svenska skolor. De tvingades att prata svenska. Sa de någonting på sitt eget modersmål så fick de stryk i praktiken. Ja. Så att jag har funderat på om den historien också har bidragit till att vi så sent då som på slutet av 1900-talet och början på 2000-talet sa att det är rasistiskt att kräva att någon ska lära sig svenska. Jag tror att det ligger väldigt mycket i det också. Att när man då på 70-talet började utforma den här mer multikulturellt orienterade språkpolitiken, så tror jag man hade det här mycket i åtanke. Att vi vill inte ha det. Det var någonting man verkligen ville ta avstånd från. Och därför så blev det här med assimilation också ett, liksom, något förbjudet och ett skällsord och någonting man skulle undvika till varje pris. Jag tror att du har helt rätt i det. Och det problemet med det, som jag ser det, det är väl att det är inte alls samma sak
det som hände då och det man kan ta avstånd från i det. Och att ta emot 2 miljoner människor från väldigt avlägsna länder som vi måste försöka integrera i våra samhällen och få fungera i våra samhällen. Det är ju helt olika saker, men jag tror att rent ideologiskt så har man varit väldigt inspirerad av de problem, de, ja, men, de kanske brott man upplevde begicks då. Ja, jag tror att det är historisk. Mm, mm. Skuld liksom. Skuld, ja, skuld. Jag tror att det är väldigt mycket skuld. Ja. Och sen hade vi också det här som jag hör gång på gång på gång på gång. Får man lära sig ett nytt språk bra, då måste man verkligen få sitt modersmål i första hand. Mm. Stämmer det? Mm. Det är väl lite omtvistat. Det är någonting som man har hört mycket. Jag kan inte svara liksom exakt på hur forskningsläget ser ut. Om man tittar på till exempel adopterade, det tycker jag är ett intressant exempel. De blir ju liksom ryckta, det beror på vilken ålder man kommer i, men de blir ju liksom ryckta ur sitt modersmål och placerade i en ny miljö. Och de kan ju lära sig ett nytt språk utan problem, men då språkbadar de ju intensivt också i en ny miljö. Och man kan se, det har gjort studier som visar att det finns lite små skillnader i hjärnan på dem, liksom när det gäller språkcentra och de som då inte har varit i en sån situation. Men det är ju väldigt små skillnader, det är inga problem, det vet vi ju själva, det är inget problem för adopterade att lära sig ett annat språk. Men det beror på vilken ålder. Jag skulle säga att det är klart att det är bra att ha modersmålet som en bas och som man också kan relatera till. Men jag kan inte riktigt svara på i vilken utsträckning det har betydelse. Alltså hur stor är betydelsen? Hur mycket inverkan har det? Det beror nog kanske på vilken ålder man är i också när man lämnar sitt modersmål och kommer in i ett annat mer och så. En av mina favoritanekdoter är att det lär ska ha funnits en översättare i Vatikanen en gång i den grå forntiden som översatte 17 språk rakt av och han kunde hjälpligt översätta typ 30 andra. Och han blev intervjuad om det hela och han sa det att de första 10 var värst, sen gick det lättare. Just det. Då fanns det liksom färdiga associationsbanor. Mm. Jag vill kasta in en helt annan sak till synes i alla fall. Och det är den här diskussionen om att vi i Sverige har varit lite försiktiga med att framhålla våran egen kultur och vårt eget språk och så. Jag kan tänka mig att det finns också en annan faktor. Och håll i er här nu, högmod, hybris. Mm. Vi hade ju situationen att Sverige gick ju från ett lite fattigt land i Europas utkant till att bli ett av världens rikaste länder på under ett sekel. Och när vi i början på 70-talet så var vi liksom topp 3 i Europa eller någonting sånt. Då var vi och Schweiz och kanske något tredje land som tävlade om första platsen. Och vi hade börjat på att komma in i en situation att vi såg oss lite grann som historiens slut. Det var då du-reformen kom, då blev vi du med alla. Vi försökte lägga undan titulaturen och sånt och blev egalitära. För vi hade ju liksom nått högsta nivån. Även en så klok person som Hans Rosling, han visar ju de här World Value Survey tvåfältaren och pekar på oss längst uppe i det sekulär individuella hörnet och sa ju liksom att ja, men resten av världen kommer hit, det är dit, hit de kommer så småningom och så. Så att, men har man bilden av att alla kommer ju ändå förr eller senare att bli som vi? Mm. Vi är ändå historiens slutmål på något vis. Ja, det är ganska lätt att luta sig tillbaka och tro att ja, men vi kan ju importera folk från jordens alla hörn. De kommer ju ändå bli som vi och vi behöver inte göra några särskilda åtgärder för det. Mm. Ja, nej, men det är intressant det du säger. Jag har tänkt på att det var när World Value Survey kom. Det var då man började kunna prata mer om kulturella skillnader överhuvudtaget. Innan gjorde man ju knappt det. Och det var det här med att det finns ingen svensk kultur och de uttalandena. Men när det kom en sån här stor kvantitativ undersökning, då var det som att ja, men nu har vi svart på vitt och vi ligger här. Men apropå det du sa, så att ja, om man är nöjd med att vara i det hörnet, om man är övertygad om att det är rätt och bäst, ja, då är det klart att man kanske tänker att men jag vet inte hur vi har tänkt, men jag tycker att det ligger någonting i det, så att man skulle kunna tänka sig att det är så. Jag tänkte på det att, alltså just det här att, det har ju nästan varit fult
från våra makthavare och från oss och kräva av dem som kommer hit att de i första hand ska lära sig svenska. Mm. Jag träffade en socialsekreterare som har skrivit en bok nu som berättat att hon hade träffade en kvinna som hade hade tolk med sig och hade varit arbetslös i 10 år. Mm. Hon fick ju inga jobb för hon kunde ju inte språket. Och då sa hon så här till henne att men vore det inte idé att lära sig svenska? Då blev hon så kränkt. Och det slutade med att hennes chef tvingade den här socialsekreteraren att be klienten om ursäkt för att hon hade sagt så. Ja, det är ju helt otroligt. Men för att det vet ju alla, det vet vi från forskningen att svenska är ju en viktig faktor för ekonomisk integration. Och tyvärr så ser det ganska dåligt ut i Sverige när det gäller det ju. Det vet vi. Man kan ställa frågan, vet vi det? Ja, men det vet vi. Ja. Jo, men det där, jag har inte det här lite också med jämlikhetsidealet att göra. Jag tror att det handlar om att vi har haft någon slags tanke om att alla, vi har kanske blandat ihop det här med allas lika värde och att alla människor är likadana. Vi har liksom inte vågat erkänna skillnader. Det här är en liten käpphäst för mig, det här med individuella skillnader och kulturella skillnader. Att båda de två fenomenen har vi inte velat kännas vid. Det är ingen skillnad mellan människor, till exempel hur begåvade människor är. Det är ingen skillnad mellan folks olika personligheter. Det är ingen skillnad mellan olika kulturer. Vi har liksom inte velat prata om skillnader mellan människor. Och det tror jag har varit en faktor som har försvårat det här att kunna ta emot människor som är annorlunda och kunna göra det på ett bra sätt. Det ser man ju till exempel, nu går jag tillbaka till Kanada för det tycker jag är lite intressant, för det är också ett av mina länder då som professor i franska, att där har man ju när deras arbetskraftsinvandringsprogram till exempel som de har där, där tar de ju in sånt, hur bra är du på språket? Hur pass väl kommer du kunna anpassa dig till Kanada? Har du till exempel släktingar där redan eller har du varit här tidigare? Vad har du för utbildningsnivå? Vilken är din ålder? Är du i arbetsför ålder? Så att de har ju liksom ett så kallat poängsystem för sin arbetskraftsinvandring. Och det är ju den största delen av deras invandring. Sen har de ju flyktinginvandring också, men det är en ganska liten del. För det känns som att de har ju tänkt igenom att för att få det här att fungera så måste vi titta på de här egenskaperna hos de här människorna. Och det är ju någonting som vi inte hade kunnat diskutera överhuvudtaget i Sverige. Sen har det att göra med att vi har ett annat geografiskt läge också. Det har jag hört ofta kanadensiska forskare prata om, att ja, men anledningen till att vi har kunnat ha det immigrationssystem som vi har och att vi har kunnat ha en multikulturell policy, vilket de ändå har, det är ju för att vi har det geografiska läget att det kommer inte bara folk och väller in liksom, över våra gränser, och vi ligger på andra sidan Atlanten liksom. Mm, och det är kallt och eländigt, ja. Precis som i Sverige då. Jag kommer tillbaka till det här med kultur, för jag menar, vi naturvetare anklagas ju sällan för att lägga stora aspekter vid kultur, samt som det jag har frapperats över, som du säger, det var lite vi har pratat om kultur i samband med att människor flyttar. Ja. Och där kommer jag tillbaka lite grann till den här World Value Survey. Ja. Om man nu är världens mest individuell, sekulära land, det vill säga man har gjort sig ganska mycket fri ifrån det band som släktskap och sånt innebär. Mm. Och man har gjort sig ganska fri ifrån typ organiserad religion och liknande. Ja. Då borde det ligga ganska nära till hands att kultur är ju kollektiva fenomen. Ja. Då spelar man ner deras betydelse och spelar upp individens betydelse. Just det, vad intressant. Det var ju en jättebra iakttagelse faktiskt. Då kanske man inte ens tycker att det är inte så säkert att det förhåller sig så att det finns såna här kollektiva normer, utan vi är individer. Och just det, ja. Nej, men det har du rätt i. Jag brukar ju säga det ibland, jag råkar ha gått om vänner i Kenya via min kyrka. Och jag skulle kunna importera hela den församlingen, 2000 personer till Sverige. De skulle bli högfungerande svenska personer på kort tid. De lärde sig språk.
Ja, de skulle kunna lära sig språket ganska fort. Därför att de vore motiverade. Ja, men vad har de för modersmål? För det här tycker jag faktiskt... Ja, de pratar engelska. Då är poängen. För då har du ju engelskan... Den här engelskan blir ju en bro över de migranter som kommer till Sverige som kan engelska, även om det... Liksom, De kommer från en avlägsen kultur. De har ju mycket lättare att då ta till sig svenskan. Mm. För jag tror också att det här med att svenska är svårt. Jag sa ju lite sådär i början att det har funnits en pessimistisk diskurs om att det är svårt att lära svenska. Och ja, jo, men det har jag nog kunnat konstatera att jo, men det är det nog. För att med tanke på de grupper vi har, vilka länder de kommer ifrån, vilka modersmål de har. Och dessutom vilken utbildningsnivå de har. För det är ju en kombination av de här faktorerna. Det är klart att då blir det ganska svårt, och det ser man nu på data från SFI och så, att det är svårt att nå högre nivåer. Men det är ju någonting man då kanske borde ha haft i åtanke när Ulf Kristersson står och säger, och även Stefan Löfven, alla ska snabbt lära sig svenska. Det sa båda de 2019. Det är inte verklighetsförankrat. Man kan ha en önskan om att det vore så, och det kan vi verkligen nog alla ha, att det vore väldigt bra om det gick. Men det är inte förankrat i vad de här människorna har för förutsättningar när det gäller språkligt avstånd, när det gäller utbildningsnivå. Sen finns det ju alltid individuella undantag. Men om vi tittar på det på gruppnivå så ser det faktiskt ut så. Och då blir läget ganska pessimistiskt. Men då måste man ju också kunna dra slutsatser av det och inte bara nöja sig med att ja, men nu är det så här liksom. Jag kommer tillbaka. Ja. Jag var inte riktigt färdig där. Nej, men det är utmärkt. Nej, men det är ju så, när ska man äta en elefant måste man ta en tugga i taget. Så nu tar vi nästa tugga. Ja. Mina kenyanska vänner, i och med att de är kristna. Ja. Alltså de är svenska frikyrkomänniskor så att säga. Skulle de komma hit, varning här nu, SD och alla andra, de är inte på väg hit. Men skulle de göra det, de skulle ju på 2 veckor vara medlemmar i en svensk församling. Mm. De skulle vara hembjudna på söndagmiddag till bleka svenskar. De skulle mycket snabbt komma in i ett sammanhang där de levde och verkade ihop med svenskar. Ja. Via i det här fallet då tron. Medan när man importerar människor som, där du inte har det sammanhanget, och du har, som i ditt fall säger jag då, du har inte språket heller, du har låg utbildningsnivå. Mm. Det är ju enorma hinder att ta sig över. Ja, det är enorma hinder. Och man kanske inte ens egentligen är intresserad av att överkomma de hindren, utan är här av andra skäl, ja, då blir det ju extra illa. Exakt. Jag skulle kunna ta en rep om Socialdemokraterna. Ja, men gör det nu! Nu är det Lotta Sturm. Prata sossar här. Nej, men där har du ju ett parti då som har omfamnat väldigt mycket av våra invandrare. Ja. Och bjudit in dem och liksom gett dem uppdrag och så vidare. Men och de har ju inte ställt några som helst krav egentligen på att de ska kunna språket. Utan de har ju blivit omfamnade på ett annat sätt. Men vad jag vill göra nu, det är att hoppa till skolan. Ja. För där är det ju så att där har du ju åtskilliga skolor i utanförskapsområden där eleverna inte kan prata svenska. Nej. Och de kan knappt prata med läraren. Mm. Vissa måste ha tolk av sina egna kompisar för att förstå vad läraren ställer för fråga. Och det här har vi jobbat med årtionden. Mm. Och det händer ingenting. Nej. Men Lotta... Och varför gör det inte det? Det är det som är så märkligt. Men jag tror att man på något sätt, det har varit så här strutsmentalitet. Tror jag. Att man bara stuckit huvudet i sanden och hoppas att det här ändå ska ordna sig. Men det gör ju inte det om man bara fyller på med fler personer som inte kan tala svenska i de här områdena. Och de svensktalande lämnar de här områdena. Så det blir inte bättre, det blir bara värre och värre. Men nu har vi ju tidernas ingång här, därför att ungefär dagen innan vi spelar in det här så kom det någon nyheten att man i Sandviken, min grannkommun, jag är född och växt i Gävle, Sandviken, där har man fått för sig att nu ska man börja på att flytta om eleverna i kommunen för att så att säga blanda upp det så att de invandrade ska gå ihop med svenskar. Man ska använda de svenska barnen som ett sätt att förbättra integrationen då. Mm. Jag kallar dem för experimentbarn. Mm. Mm. Eller hur? Det är Västanbyskola, en liten skola. Mm. Det går 300 elever där. Ja. Och de börjar med att flytta årskurs 5 nästa år. Mm. Årskurs 4 året därpå. Mm. Årskurs 5 är ungefär
45 elever högst. Mm. Och de ska till Murbergsskolan som är en av de största skolorna i Sandviken med 600, över 600 elever. Där rektorn och lärare år efter år efter år har misslyckats med att få barnen att prata svenska. Ja. Och nu sätter alla sitt hopp till de här 40-talet barn. Nu ska de klara det lärare, politiker och vuxenlivet aldrig har klarat. Nu ska de fixa integrationen. Men jag förstår att de tänker så. För grejen är att det är ju så man lär sig språk. Man lär sig, visst, en bra undervisning spelar roll. Men du måste ha kompisar att prata med. Du måste ju liksom leva på det här språket. Och det är ju det som har blivit så otroligt fel i de här områdena. Att de här barnen, de kanske bara får höra svenska av sin lärare i princip. Mm. Det är liksom den enda personen. Nu kanske jag är överdrivet, men det kanske är den enda personen. Och sen får de höra det såklart via medier lite grann och så. Men de lever ju inte sina liv på svenska särskilt mycket annars. Och det är ju, alltså det vet vi ju liksom från både forskning och erfarenhet. Att man lär sig ju språk genom att vara, att bada i det. Att använda det under dygnets flesta timmar. Och kompisar är ju jätteviktigt. Det är därför som barn alltid, alltså man har ju alltid sagt tidigare så att om en barn, de lär sig språk lätt när de kommer till ett annat land. Men de vuxna gör inte det. För de kommer inte kanske in på arbetsmarknaden. De får inte kontakt. Men barnen inga problem. Men nu har vi ju kommit sen, jag vet inte, kanske 5-10 år tillbaka sen i Sverige. Att man börjar tänka att men barnen kanske inte heller lär sig. För de får inte den här naturliga kontakten med andra barn. Men sen kan man ju ha synpunkter hur de har agerat. Det är en annan sak. Men jag ville först bara säga det. Att jag förstår att de tänker så här. För att det är att vara omringad, att ha svenska kompisar, det kommer ju underlätta för de här andra barnen. Men vad kommer det göra för de svenska barnen om man kan förstå hur deras föräldrar tänker kring det? Det här är ju, det är ju liksom normativa frågor kring hur vad vi anser om det här. Jag tycker också att man kan tänka så. Ja. Men jag tycker inte att man kan tänka så att man tar då 44 barn. Nej. Från en, alla de barnen, välartade, fint samhälle. Politikerna säger att de stämmer inte in med Sverige. De är inte socioekonomiskt liksom jämförbara, för sådana samhällen har vi inte. Men om vi skulle ha den visionen, skulle man då inte tänka tvärtom? Mm. Att de här barnen då, med 600 på en skola som har Sandvikens också absoluta hot och trakasseri gentemot lärare, jag tänker på det här brottsplatsskolan, att det är där man skulle behöva flytta barn. Absolut. Och man skulle behöva flytta mindre grupper barn. Mm. Och man kanske skulle dela upp så att, att man inte bara flyttar barn som pratar kurdiska. För då har de ju fortfarande, utan att man skulle dela upp dem, att man tar och slår sönder de här utanför skolorna, där man håller på år efter år efter år och pytsar ut barn i andra områden så de kommer till en annan miljö. Ja, men om man ska tänka då social ingenjörskonst, så är det väl, det där känns ju som ett bättre sätt. Men sen kan man ju fråga sig överhuvudtaget, det här blir ju liksom ganska filosofiska ställningstaganden, att varför ska man överhuvudtaget behöva liksom göra på det här sättet? Varför har vi hamnat här? Och vi ser ju, det tyckte jag var en intressant artikel jag läste i Dagens Arena, jag tror jag skickade den till dig, om att liksom skolsegregationen är här för att stanna. För att det är väldigt många föräldrar, när det gäller deras egna barn, då vill de inte att deras barn ska hamna igen. Det hörde man ju kring det här med Sandviken. Nej, också, de är föräldrar helt förtvivlade. Man vill inte att barnen ska hamna i en orolig miljö, och dessutom där det är språksvagt. För att det här kommer ju drabba de svenska barnen också. Om de är i en miljö där, låt säga så här, 40% av barnen inte pratar svenska bra. Det kommer ju påverka deras barn också. Ja. Och ska de då offras för det? Då är det inte särskilt konstigt att om det finns friskolor, det finns de alternativen. Det är väl klart att man som förälder då kanske tänker att jag, så känner jag i alla fall som förälder, jag vill det bästa för mina barn. Mm. Jag kommer att försöka göra det så bra som möjligt för dem. Men de här föräldrarna i Sandviken, de har ju inte den möjligheten. Nej, och de har inte det fria skolvalet heller. Nej,
Nej. Det jag menade. De nej. Har inte det. Nej. Utan de, sen har de den här närhetsprincipen. Mm. Då säger de, nej, det är fullt på den skolan. Du kan inte, du måste gå på den skolan. Och liksom. Precis. Så att du, hela barnkonventionen är satt ur spel. Ja. Och det är ingen som bryr sig om de här barnen. Rektorn då, jag läste en intervju med henne. Hon var så lycklig att hon äntligen skulle få hjälp nu. Ja. Jo, men jag hörde det också. Ja. Åh, vad glad att det här har ju äntligen vi. Äntligen har det hörsammats. Ja. Vi behöver inte bara de här pengarna och allt det här som... Och politikerna, de säger att alla barn kommer att må bra. De har inte frågat de här barnen en gång. Mm. Och dessutom är det barn till föräldrarna som är väldigt upprörda. Mm. Och livrädda. Och dessutom en skola med jättemycket problem. Mm. Nej, men det här tror det jag vi kommer att gräsligt. Se mycket av i Sverige. För att det här är ju bara ett exempel, tänker jag. Och nu har de genomfört det här, eller tänker genomföra det här. Och beslutet är taget. Ja, precis. Beslutet är taget i Sandviken, men det måste ju finnas... Många väldigt liknande situationer. Jag tror att det gör det för att Skolverket, de har ju sagt SKR. Mm. För det första, SKR går ju ut med att man ska slå sönder, lägga ner småskolor och det är ekonomiskt mer lönsamt. Mm. Skolverkets generaldirektör, han har väl fått kicken nu, Fredriksson. Jag vet inte. Ja. Frid över hans minne. Ja, jag vet, han kanske är kvar. Han åkte ju runt och sa att det bästa det är med en stor skola om 1000 elever. Men hur ska en skola med 600 elever eller 1000 elever kunna klara med kanske 10-20 olika språk? Hur ska man kunna klara integrationen då? Det går ju inte. Nej. Om du tittar på de här små byskolorna på landsbygden. Mm. Det säger bara tjup. Mm. Sen är alla med. Ja, men det är ju så. Och det är väl lite så som, jag vet, ni har väl haft Vesna Prekopic här, ja, i podden. Det har vi. Ja, ja. Och hon var med på lanseringen av min bok också. Vi pratade en del om det här då. Att, har hon tagit exemplet liksom från hur det var när hennes föräldrar kom till Sverige på 70-talet. Och hur hon själv sen lärde sig svenska utan att det fanns svenska hemma. Och det var ju helt andra förutsättningar. Då var det ju lite som jag skulle säga som det skulle vara för att fungera. Mm. Att man ändå, att de som inte kan svenska är i minoritet. Då sugs man upp i majoriteten. Då får man hjälp av majoriteten. Men blir det för många, ja, då säger det sig självt att då räcker liksom inte svenskarna till. Nej, men vi har ju områden där det inte talas svenska. Ja. Vi kan inte säga att svenska språket gäller i hela Sverige. Nej, och då kan man ju inte heller säga, det är det som jag har känt ganska stark irritation över på senare år, att då kan du inte bara prata om att nu måste vi göra SFI bättre eller vi måste ha språkkrav för medborgarskap. Det kan vara kuggar, det kan vara steg på vägen. Men jag skulle önska liksom större insikt från politikernas håll om att om ni har låtit de här samhällena växa fram där folk inte pratar svenska, då kan ni inte räkna med att några timmar per dag på SFI kommer att hjälpa till. Liksom. Speciellt inte när de här människorna har språk som är så avlägsna från svenskan och dessutom en låg utbildningsnivå och att utbildningen kanske inte är heller anpassad då efter deras förkunskaper. Så liksom, visst, det finns ju en del av det och jag tror inte att det som jag kanske vill säga är så här, SFI är inte problemet, utan problemet är ju det här vi pratar om, segregationen, och som man har låtit växa fram. Man kan säga så här, folkhemmet är dött och lika som Ilde Svensson, allt är borta. Och jag fattar liksom inte hur politikerna, jag förstår inte hur de har kunnat driva det så långt utan att tänka på konsekvenserna. Exakt. Och jag förstår heller inte att de kan fortsätta utan att någon kan ställa dem till ansvar. Mm. Det går ju inte att ställa dem till ansvar. De bara ruskar på huvudet och så fortsätter de liksom. Och sen kliver man av och gör något annat och går in i PR-branschen och sånt. Tjänar massor med pengar. Ja. Får jag vara lite filosofisk här? Ja. Vi lämnade begreppet assimilation och vi lanserade begreppet integration. Ja. Och min amatörmässiga bild av det hela är assimilation. Det betyder den som kommer utifrån anpassar sig till den majoritetskultur man flyttar till. Ja. Den första generationen, de blir lite dubbelt. Jag har en kusin som bor i USA till exempel. Han är svensk-amerikan. Mm. Men hans barn är amerikanskor.
Just det. Ja, och det är liksom den bild vi har haft då, att första generationen blir lite de har fortfarande ganska mycket kvar av sin ursprungskultur. Den andra, de blir ju den nya kulturen, den tredje, de vet knappt ens om vad det där, ja, farfar kom ifrån, har de hört det och så, va? Jag har också släkt i USA, känner jag ändå där. Medan integration, jag försöker förstå vad det betyder. Jag tror mig har förstått att tanken har varit att vi ska ge och ta, vi ska bli lite som ni och ni ska bli lite som vi, att man på något vis ska ändra majoritetskulturen för att passa de som kommer in. Och det, där tror jag mycket har gått snett. För jag kan inte, när jag pratar med folk som kan någonting om det hela, så kan inte de visa mig ett enda bra exempel i historien på att en majoritetskultur har rört sig i riktning mot en inkommande minoritetskultur, att man har hittat någon slags kompromiss. Utan det som har funkat har alltid varit assimilering. Den som kommer in och är minoritet blir en del av majoriteten, även om det kan ta en, två, tre generationer. Känner du till några exempel? Nej, jag känner inte heller till några sådana exempel faktiskt. Sen har du ju det tredje alternativet. Och det är ju multikulturella samhällen där man lever mer sida vid sida. Där man inte interagerar så mycket överhuvudtaget, utan att det är mer uppdelat. Så det är ju de tre varianterna man brukar prata om när man pratar om migrationspolitik. Då får man Sydafrika och sånt då. Jo, men Sydafrika är ju ett exempel. Alltså min generation, vi som hatade apartheid och skrev på listor om saker och sånt, vi såg ju att den sortens uppdelning av människor, i det här fallet då efter hudfärg, det funkar inte, det är ingen bra idé. Men vi har missat att Sydafrika är ju så fortfarande. Och kanske väl så mycket som förut, fast nu är det inte lagstadgat. Jag menar, vita, svarta och färgade, det är inte ofta de gifter sig. Nej, stämmer. Men jag tänker på, fransmännen är duktiga i Frankrike, så är alla inte lika duktiga om de åker till ett annat land. Nej. Kan du berätta lite om din forskning där? Om fransmännen i Sverige. Fransmännen i Sverige, ja just det. Nej men det var ju, om man tänker så här, som utgångspunkt då först då, att svenskarna som åker till Frankrike, de blir generellt sett väldigt bra på franska, och så vänder vi på det. Hur ser det ut med fransmännen? Det är ju en väldigt blandad grupp. Det finns ju några fransmän, och det har faktiskt folk blivit förvånade över. Jag har ju träffat fransmän som faktiskt pratar svenska som svenskar, som har blivit jättebra på svenska. Men de är ju ganska få, några få kameleonter om vi tar det begreppet. Men jag träffade ju också en hel del, och det var jag faktiskt lite förvånad över, som kunde väldigt lite svenska, som hade bott här länge. Och det kan man ju säga var lite naivt av mig. Och det kanske är för att jag jobbar på universitetet och inte liksom inne i näringslivet så mycket. För att de här personerna behöver ju inte kunna svenska för att jobba i Sverige. De jobbar i techbranschen, de är ekonomer, de jobbar multinationella företag. Så de kan leva sina liv här. Om de vill så kan de försörja sig och leva. Om de trivs med en livsstil där de kommunicerar på engelska med andra, då kan de göra det. Så jag märkte liksom lite att för dem, för fransmännen, så blev att lära sig svenska ett val. Medan för svenskarna i Frankrike så fanns det i princip inget val. Om du ska kunna leva där och kunna liksom försörja dig och kunna ha ett socialt liv, då har du har franskan rakt upp i ansiktet. Och det var några få som jobbade på multinationella företag och som sa att de hade inte lärt sig så mycket franska. Men de var liksom enstaka. Medan det var liksom tvärtom. I Sverige så var det ganska många som kunde leva så. Och den allra, vad ska man säga? Ja, jag fick lite av en chock faktiskt när jag gjorde en intervju en gång med en man som hade bott här i 10 år. Och han hade sagt att han ville vara med i projektet. Och att jag hade ju sagt att projektet handlar om andraspråksinlärning. Och att hur mycket man har lärt sig svenska och så. Och han var beredd att vara med. Och sen när jag kom dit, till det här tjusiga kontoret där han satt, så bad jag honom först att kan inte du bara prata några minuter på svenska så jag bara kan få spela in, prata om ditt favoritkvarter i Stockholm eller en hobby du har, något, ett sånt här vardagligt ämne. Och då sa han bara, jag kan inte prata svenska. Och jag sa, men några minuter, kanske bara någonting, vi kan prata lite grann. Nej, där tog det stopp. Och det var inte ett ord mer. Och då blev jag väldigt nyfiken på honom och så började vi prata. Han fick fylla i massa enkäter och göra test.
som jag gjorde då brukligt under den här datainsamlingen. Men då förstod jag att hans liv var i ett slags franskt parallellsamhälle som jag började upptäcka under den här undersökningens gång. Vi har på Stora Essingen, Le Lycée Français, en skola som ingår alltså i det franska systemet. Du får en fransk studentexamen. All undervisning bedrivs på franska. Du har svenska som främmande språk. Många fransmän som kommer till Stockholm, i alla fall under en kanske också begränsad period, har sina barn där. För då kommer vi fortsätta sen när man åker tillbaka till Frankrike. Och de bor där på Stora Essingen eller i Bromma. Det finns liksom, och det var lite nytt för mig. För att jag har mest träffat de fransmän som jag har kommit i kontakt med via universitetet. Och där ser det inte riktigt ut så. Men det här är en slags expert community av fransmän i Stockholm. Men det är en grupp. Men sen finns det ju också de som har träffat en svensk partner och som lever mer svenska liv. Och sen finns det de som verkligen då har blivit förtjusta i svenska språket och använder sig av det i sitt jobb. Och där berodde det så mycket på vad man jobbade med också. Vad hade man för typ av arbete? En kvinna var till exempel logoped. Ja, men då var det såklart väldigt viktigt att behärska språket. Några jobbade också med PR och sådär. Och då var det också viktigt att behärska språket. En man som pratade om till exempel att när man ska hålla på med sån här kriskommunikation så gäller det ju att varje ord blir rätt. Så att ja, en blandad grupp. Men med fler då kosmopoliter än kameleonter. Var det Goodhart, han hette, som myntade begreppet somewheres och anywheres. Exakt. Somewheres, personer som liksom är rotad, här bor jag och det här är mitt land och här är min Exakt. Kultur. Och så har vi då anywheres, de kan bo var som helst Exakt. Och flytta runt i jorden. Och jag ser ju liksom den skillnaden här. Ja, absolut. Jag tänkte jättemycket på det begreppsparet när jag bedrev mitt forskningsprojekt, för att det var, men det kom ut, jag tror, när kom den boken ut? 2016, det var ju efter Brexit. Det var då han skrev den. Han skrev den för att förklara den här liksom uppdelningen, varför blev vissa remain och varför ville vissa Brexit. Och jag började ju se de här mönstren och se att jag upplevde att svenskarna som flyttade till Frankrike, de ville somewhere. De ville till en specifik plats. Och att det var just dit, till Paris, i Frankrike. Och de rotade sig väldigt mycket där också. Och att det såklart också påverkade språkinlärningen. För det är ju det som jag har varit intresserad av hela tiden. Att hur bra blir de på språket? Jag vill veta hur bra de blir och varför. Och då tänkte jag, om man har en sån identitetsuppfattning, att man liksom vill höra till någonstans, då kommer det ju såklart påverka, det säger sig själv. Det kommer att påverka hur mycket tid du investerar och hur mycket engagemang du har. Och vilka nyanser också. För att verkligen höra till någonstans, då måste du ju liksom gå på djupet i nyanserna. Medan om du ser dig själv som att du tillhör med någon form av internationell klass som flyttar runt och som kan bo i Sverige, men som också kan bo i USA eller Singapore, anywhere, då kommer du ju inte lägga ner så mycket tid på att lära dig det här lokala språket och höra till där, utan då är du är mer i det internationella och du använder engelska som lingua franca, och då kanske du som fransman tycker, och det har jag hört flera säga faktiskt, att men jag har redan lagt ner tid på att lära mig engelska, bara det var ganska jobbigt, det får räcka. Och så har man det, och så, för jag menar, alla människor är ju inte språknördar som jag heller, utan man kanske tycker att det finns annat att lägga sin tid på. De var väldigt så där behovsorienterade. Behöver jag det eller behöver jag det inte? Och jag märkte att det funkade bra i Sverige utan, men då behövde jag det inte. Men det man kan fråga sig är ju, om vi har många människor som tänker så här i Sverige, vad gör det med samhället? Det kanske fungerar bra för arbetsmarknadsintegration. För när jag talar med folk i näringslivet om det här, då är ju de så här att det är väl inga problem. Det fungerar ju. Liksom rent ekonomiskt fungerar det. Men vad gör det för ett samhälle? Om det är många som faktiskt kan leva här utan att prata svenska. Jag tycker du är inne på någonting viktigt här, och som jag har saknat i den svenska migrationsdebatten. Det är att vi har varit så svartvita, det är liksom invandrare och svenskar. Ja. Ja, men invandrare, det kan ju vara precis vad som helst. Jag brukar säga, skulle det komma 100 000 norska högutbildade pingstvänner och flytta till Sverige imorgon för att bli statskupp i Norge? Mm.
det skulle inte vara en utmaning för det svenska samhället om det kom hit en massa läkare och civilingenjörer och sjuksyrror och advokater och you name it, som nästan pratar svenska. Det skulle vara hur lätt som helst. Mm. Medan däremot 100 000 analfabeter från Afrikas horn, ja nu har vi en utmaning. Jaja. Och du är ju inne här på, jag har ju i min tidigare karriär som akademiker importerat rätt mycket folk till Sverige. Mm. Jag har anställt många utlänningar som har kommit till Sverige. Jo. Och jag har haft en enorm palett. Det dels har varit de som verkligen har velat bli svenskar. Mm. Och det har varit de som har sett det som att jag ska hit och vara gästforskare några år. Sen ska jag åka hem och få ordning på mitt eget land eller flytta vidare till något annat. Ja. Och vi kan ju också se att de här som verkligen vill rota sig, de lär sig ofta svenska väldigt bra. Ja. Men det är också de som blir kvar, därför att de är ju användbara. De går ju att skicka in i en lektionssal och undervisa, även på ärans och hjältarnas språk. Till och med vara studierektor. Ja, och börja lära sig den svenska administrationen. Men de här andra som är här på premissen att ja, men jag är här några år. Och det är ju ändå personer som har ambitionen, de vill bidra till att bygga ett gott samhälle. De är liksom inte här för att förstöra någonting. De är här för att göra ett bra liv för sig själva, och de respekterar det svenska samhällets spelregler i väldigt hög utsträckning. Och jag ser inget stort problem att ha en ganska stor kontingent sådana personer i ett land. Problemet är ju när de har en stor kontingent som identifierar sig med någonting annat. Mm. Att deras hjärta egentligen finns i Somalia eller någonting sånt. Då har du ett problem. Jag ser ju statsvetenskap till exempel, som jag också har jobbat mycket med. De håller ju på att ta engelskan som sitt huvudspråk nu. Mm. Bara för att det ska kunna samköra med andra. Så att Precis. Vi har ju engelskan som brobyggare, som gör att vi på något sätt kan hoppa över svenskan ganska tydligt. Det finns ju inte i Frankrike. Nej, det finns inte alls på samma sätt. Och det är ju en av de stora faktorerna som gör att det blir så annorlunda resultat när jag jämför de här grupperna, såklart. Ja. Så är det ju. Ja. Så att, Men sen kan man ju fråga, jag tycker ändå man ska stanna upp. Jag är inte språkkonservativ på det sättet. Alltså vad ska man säga, språket utvecklas hela tiden. Det här är väldigt naturligt. Men man kan ju ändå fråga sig liksom vad det ändå gör om det blir så att okej, antingen så har vi den här gruppen som du pratar om, som kanske kommer att där det finns några som kommer att välja att lära sig svenska, men många kommer inte göra, utan då blir det engelska. Och sen har vi den här andra gruppen som skulle behöva lära sig svenska för att komma in på arbetsmarknaden, för att jobba till exempel inom vården eller andra yrken där de skulle kunna behövas och ha, liksom, ha rätt som så här, utbildningsnivå för det. Men de har så svårt för att lära sig svenska på grund av att språket är långt bort ifrån och på grund av att de har låg läs- och skrivkunnighet. Så det blir liksom som att, ja men vem ska lära sig svenska då? Det är svårt för den här gruppen att lära sig svenska, och de här akademikerna du pratar om, ja men de tycker, där kommer det finnas några som vill det för de vill stanna, men annars blir det engelska. Så jag kan ändå, jag lyfter fram det i min bok, för jag kan ändå liksom tycka att, ja vilka är det då som kommer att lära sig svenska? Det som är intressant här, att de som lär sig svenska och som är invandrare, de kastar vi ut just nu. Just det. För hela Norrland håller på att tömmas på sin personal inom äldrevård och offentlig sektor och så vidare. Och det är väldigt många som kom hit och inte har fått uppehållstillstånd eller inte har tillräckligt höga löner för att få stanna. Mm. Så de är helt integrerade, de pratar svenska, de har omtyckta, de har fast jobb, de har villa, de har företag. Ja. Nu plockar de in, de sätter dem på något centrum och ska skicka hem dem. Ja, men då får de åka till Kanada istället. Ja, men alltså det är helt sjukt att de som klarar det, de åker ut. Ja, jag håller med dig. Får man flytta upp diskussionen en nivå högre utifrån det du säger? Jag kommer tillbaka till det här att jag tycker den svenska migrationsdebatten har varit så oerhört ensidig. Ja. Vi har missat kulturens betydelse. Ja. Och sen kom då Tobias Billström för en massa år sedan och fick stryk av sin statsminister när han sa att vi måste diskutera volymer. Ja. Ja, men det är klart vi måste göra det. Tar du in 1%, då får du naturligt assimilering. Mm. Skulle du ha tagit in 100%, en lika stor befolkning till, jag menar, då får du inbördeskrig. Och någonstans däremellan så finns det brytpunkter.
Men det där är väl en av de viktigaste insikterna, det med volymer, att det är klart att vi måste kunna prata om det. Och det är det som förklarar den här situationen vi har i skolorna idag, som vi pratade om tidigare. Ja, absolut. Och du konstaterar här utbildningsnivån hos den som kommer, kapaciteten att kunna lära sig språket och bara vilket modersmål du hade. Ja. Det är mycket lättare att lära sig svenska om man är norrman. Precis. Än om man har urdu som utgångsspråk, eller kinesiska för den delen. Men man kan inte annat än att dra slutsatsen att man måste ha varit okunnig om det här eller valt att liksom inte ta in det. För att det som du säger är ju helt korrekt. Vi vet ju att tyskar till exempel som kommer till Sverige, det är bland de bästa man har hört på svenska. För de är ju också ofta väldigt positivt inställda. De vill komma till Sverige. De har ju precis som att svenskar älskar att åka till Frankrike eller Spanien, så älskar ju tyskar att åka till Sverige. Så de älskar Sverige, och dessutom så är det ett närliggande språk. Ja, på några månader har du ofta personer som liksom verkligen har kommit igång med språket. Vi har en sån familj i byn. Ni har det, ja, de pratar med oss hela tiden. Ja, och jag har importerat rätt många tyska akademiker. Ja. Och de blir duktiga lärare på svenska snabbt och så. Mm. Och det är ju personer som älskar Astrid Lindgren och Älgskit. Det är ju därför de kommer hit. Va? Sverige är ett fantastiskt land. De är vad jag kallar kulturella migranter. För att när jag började skriva om svenskarna i Frankrike, jag tänkte att de är inte ekonomiska migranter, de är inte politiska migranter. Vilken typ av migrant är de? Ja, men de är kulturella migranter. De vill till den här kulturen. De kan tala liksom i timtal om allt som är fantastiskt i fransk kultur. Och det är klart att det är optimala omständigheter för att lära sig ett språk. Det är ju det jag hela tiden har velat vara ute efter. Liksom, vad är det som gör att vuxna faktiskt ändå kan bli så jäkla bra på språk? Och då har vi tyskarna som, de är kulturella migranter här. Jag har en väldigt rolig historia från Norberg där jag bor. För vi fick ju väldigt mycket invandrare ett tag, eller asylsökande. Mm. Och det var en då ung kille, läkarstuderande. Mm. Och han hade bestämt sig för att han skulle lära sig språket och han skulle stanna och han skulle börja studera till läkare. Men han hamnade ju då i ett sånt här område med bara invandrare. Och han gjorde som så att han gick runt på ICAs parkering. Hej, kan du tänka dig att prata svenska med mig? Ja. Så han fick ju kontakt, kontakt. Och nu vet jag att han har gjort färdig sin läkarutbildning och lärde sig svenska. Ja, men det där är ju ett helt fantastiskt exempel. För det där är lite som vissa av svenskarna i Frankrike. Som, alltså, de har haft en så otrolig agens, kallar jag för. Liksom att de har tagit sin egen språkinlärning i sina egna händer. Och det är så viktigt. Det ser man ju inte bara liksom i min bok utan andra studier också. Att det är som att du måste kunna reglera din egen inlärning. Du kan inte sitta och vänta. Nej. Utan du måste själv ha bestämt dig för det och ta tag i det och jobba systematiskt med det. Och absolut, gå fram till folk på det där sättet om det funkar. Vad vill du prata åt? Och då är det ju för viktigt också att vi då som bor i Norberg, eller du som bor, att vi också pratar. Vi och bjöd ju hem dem och de fick ju träffa hela hans familj. Nej, men visst. Mm. Ja, det är att vår tid börjar rinna ut, eller hur? Ja, och din röst börjar rinna ut här nu. Vi är inte alls klara, känns det så. Nej, vi skulle kunna hålla på med den här diskussionen hur länge som helst, för det här är ju spännande ämnen, men sagt, nu börjar Lottas förmåga att tala om språk. Menar du att den blir sämre? Ja, det börjar låta lite ansträngt här nu. Men låt mig då göra en liten snabb sammanfattning och konstatera att jag tycker att det här samtalet har tagit oss ett steg på vägen mot dit vi måste komma. En intelligentare diskussion om migration, integration. Vi måste ta med aspekter som språket, vi måste ta med aspekter som utbildningsnivå, volymer för den delen. Men också, som du var inne på sluttampen, agens, individens drivkrafter. Mm. Människor som kommer hit och vill är väldigt mycket mer användbara än personer som är här fast de inte vill. Mm. Och liknande. Vi måste få en bredd i migrationsdebatten. Och jag tycker att du, Fanny, har gjort ett fantastiskt jobb i den här diskussionen. Att bredda diskussionen och göra den lite intelligentare. Tack så mycket för det. Tack så mycket. Tack själva.